Där då. Så välkomna till Tips. Tipsar blir det idag alltså. Det är ju så att att ens sensitivity när man spelar på datorn, den har ganska stor roll på hur bra du kan sikta. Och tack vare att jag idag har faktiskt fått en extra. Jag använder ju en Zoe mus just nu, en vit. Det skulle jag kanske inte köpa igen om jag skulle få rekommendera det, för att av någon anledning så är man smutsig på händerna även om man har tvättat sina händer. Men Zoe, tack så mycket till Zoe. De skickade faktiskt en ny mus och ett tangentbord som jag tänkte jag skulle visa. Jag har inte hunnit testa det, men som att jag gillar ZA12 som är en ambidextrix mus väldigt mycket, så tänkte jag att jag ska testa den FK2 och samtidigt snacka lite om sensitivity. Vi ska väl hoppa in sen och köra ett comp game med den här nya efter, eller ja, vi tar lite highlights från ett comp game när ni ser min mus helt enkelt. Jag har två webcams nu. Jag har en fin Razer Kiyo som jag inte får att vara så skarp, vilket är lite synd. Jag dog precis av bottarna. Det var ju lite konstigt. Men på baksidan av de flesta mössen, eller här på framsidan, så finns det någonting som gör att du kan ändra din DPI, eller i vissa program som till exempel med Razer, Corsair och sådana. Då har man, ställer man in DPI i programmet, sen så har man några knappar på musen. Den här musen har inte det, utan den har DPI-valen här under. Där. Så när den lyser olika färger så betyder det att den har olika DPI. Den här lyser rött, det är 400 DPI. Så det betyder 400 dicks per inches eller något. När det är så här fan betyder DPI. Karven, du löser det lite snyggt va nu så här. DPI means dots per inch, så inte dicks per inch. Vilket man kan tro. Och jag kör alltså 400 DPI. Det kör jag alltid. Det kör jag varje spel. Jag ändrar aldrig min DPI. Jag har haft 400 DPI i typ 7 år sedan jag spelade. Sen i början, första gången jag pluggade in en mus, så visste jag inte vad fan jag höll på med. Så jag hade typ så här 16 000 DPI. Och det är ju otroligt högt. Det kommer betyda att när du kanske kommer in i ett visst spel, så kanske inte mus, liksom, det går inte att ställa ner sensitivity tillräckligt mycket om du vill ha en hyfsat låg sens. Så då kanske du måste ha högre sens än vad du vill ha. Så det kan vara bra att tänka på. Så nu har vi den här FK2 då, som är gjord, den här är väl också ambidextrix, tror jag i alla fall. Alltså att man kan använda den, ambidextrix tror jag heter på svenska. Det betyder att man kan använda den på både höger och vänster hand. Att man, man kan använda den både så att man är man höger eller vänster hand. Det är inte så många som, jag är inte helt insatt på hur många som är vänsterhänta som ändå använder musen på vänster hand. Men några måste det ju vara, som att det finns sådana möss. Jag håller min hockeyklubba så här, men är högerhänt. Och är man högerhänt annars så håller man ju klubban så här, vilket är jättekonstigt för mig, men jag håller den så. Så jag är en righty. Så håller jag klubban. Skitsamma, det är oviktigt. Sensitivityn då i spelet som jag använder. Det är ju många som frågar. Jag har ju gått upp lite i sens. Jag är nu på 11,5. Så att det här är ju egentligen bara ett sätt att veta hur många, alltså hur långt man kommer när man drar ett varv på musmattan. Så nu ska vi flytta den här nya musen, så vi ska koppla in och jämföra lite bara. När jag är på vänster sida av min mus, i alla spel som jag vill ha ungefär samma sensitivity, i alla FPS-spel, nu ska vi se om jag får med hela musmattan där. Då tittar jag in i ett hörn, precis rakt in i hörnet, och så drar jag en hel musmatta. Och det är ungefär ett varv. På Overwatch är det lite mer än ett varv, på grund av att Overwatch är ett sånt spel som du ibland ofta kanske fightas med någon här framme. Tracer kommer bakom, du vill kunna flasha henne. Så att du vill inte vara för seg, alltså om jag är här och fightas med en motståndare och så kommer det någon bakom. Och så drar jag hit och så kommer jag inte hela vägen. Alltså, jag ska visa er hur exakt jag menar.
Här är jag. Jag kanske har jättebra accuracy här, men jag har tracer bakom. Ja, det är för sakta. För mig, visst. Men kanske inte just... Alltså inte för alla. Så att det är ju så att vissa kanske är vana med lite lägre sens. Men för mig är det där alldeles för lågt. Nej, vart det rätt nu? Ja, 11,5. Man kan skriva kommatecken också. Så att jag skulle rekommendera att ni... Och det är ett jättebra knep att gå in i det här hörnet. Ta en hel musmatta och dra. Och sen så, om ni då har vant er med ett varv och 45 grader till. Då när ni går och spelar CS, då bara, ah, men jag är ju van med Overwatch. Det är ju ett varv och 45 grader. Bläm, gå in i ett hörn. Adjustera sensitivityn till nästa gång. Svein! Enkelt alltså. Det är så enkelt. Så nu då, när man har bytt en sensitivity också. Om ni nu ser den här videon och bara, ah, men Tapes har ju faktiskt en bra poäng med det där. Alltså. Så träna ett tag med den nya sensen. Alltså, du kommer ju... Du tar ju inte en... Du tar ju inte en ny skateboard och det första du gör är att hoppa ner i halfpipen. Utan du testar ut skateboarden på marken först. Så att om man har bytt ny sensitivity, då testar du ju ett tag och tränar lite. Och det är jättebra att köra. Den här har vi aim-träningstips-videon också alltså. Men nu ska jag koppla in den här nya musen och så kör vi lite highlights från den. Nu! Okej, nu har vi kopplat in den nya Migri-musen här alltså och fått det att funka. Vi hoppar in i ett comp-game med FK2-an jämfört med ZA-12-an. Så får Karin dra lite highlights med en ny mus. Och det som är bra med det här, det du kommer märka är att du, om du någon gång har vant dig med 400 dpi och sen byter mus, så har vissa möss olika sensitivity. Alltså de rör sig olika mycket, ganska enkelt sagt. Så att sensorn i musen är annorlunda, vilket är ganska intressant. Så du kommer liksom känna skillnaden när du använder vissa olika. Ska vi köra då? Hello, hello. Så nu har jag då mouse cam här alltså. Det är lite svårt, jag, så här, hitåt försvinner ju den, men skitsamma alltså. Jag hade kanske inte hoppat in i ett comp game om det hade varit en helt nytt märke som jag inte nu har spelat redan typ 300 timmar med min förra mus. För det var ett tag sedan som jag bytte. Den här apan står... Don't look at me. No! Han tittade på mig. Fan. Oj, vad läskigt det känns när att köra med en helt ny mus. There's a... Sen... Mercy. Nice. Oj, vad svårt det var att sikta. Du kan push. Yep. Bra där, Teiban. Och det är lite annat, lite annan liksom. Thank you. Watch out for the widow, she's on the bridge again. Ser ni här nu att även fast det är... Fuck. Nej! Ja. Jag håller ju alltid min mus lite så här åt höger. Det är mitt default setting. Vilket är lite konstigt. För det syns ju tyvärr inte i mousecamen så bra alltså. Men nu kör jag med den här nya musen. Och jag, eftersom att jag... Alltså så här 30 i accuracy. Jag skulle ju säga... Uh-oh. Ja, nej, hon tog den. Jag skulle precis... Genji is above, I think. Alltså... Watch out for the road. Widow, ja. Genji low. Ah! Det är jättesvårt! Nej. Alltså, jag chokar lite alltså. Jag chokar ganska mycket. Watch out for the Genji behind. And the Widow up top. Break the shield, break the shield. Nice.
Kom igen nu. Genji long. Fuck. Healing ball on point. Oh, the monkey is 1 HP. 1 HP behind you, D.Va. Ah, fan. Lite dålig accuracy, men många HS i alla fall drar vi. Nice! Mercy. Nice. Roadhog still alive? Aggressive. We can hold him off here. Ooh. Alltså jag undrar om jag kan... Go back. Jag vill flytta min muscam här alltså. Men, ni fattar, ni ser ju lite i alla fall. Nice. I need help. Min hand fastnar lite för den här musen är så liten. Okej, I'm way too far. Go back. That's a lot of ult. Winnable, let's go. Go. McCree. Mercy. McCree. Nice. Sweet. Good job. Yes! Okej, okay, jag ska kolla en grej här. Jag kanske får ha lite obskyrd. Jag får ha lite obskurad vision här, tänker jag. Men, nu ser ni ju verkligen musen. Har jag en fläck där? Ni. Det här är ju en ny mysmatta. Det här skulle jag ha haft från början. Fan, men jag ser inte så bra alltså. Det är lite blockad vision här. Så här hänger min andra webcam över kameran. Men, det här blir ju bra alltså. Nu ser ni ju verkligen svinbra. Så Karin, du får ta lite mindre från den där första kanske. Ta lite mer från den här. Fan, ta, det var jävligt. Det var några saker där som jag gjorde riktigt bra. Alltså. Gonna have a diva, so sorry. Det ska bli kul att se vad du kan göra med den här karren. Vi testar en Widow. Hoppas det inte händer någonting där uppe där min webcam hänger över. Nice. Good job. Watch out for the hog. He's in on the bridge. Hog behind. Oh, fuck. Nice, dude. Oh, fuck. Genji low. Alltså, jag är så dålig. D.Va måste typ diva mig. D.Va är det mech? Hag on point, high on point. Kom igen nu, Teyvan! Fan. Genji main. Alltså, lite svårt. Och aima med en ny mus som sitter lite annorlunda. Men den... skulle kunna byta till McCree nu, ja, tror jag. Vi sen jump. Hug no hook.
Nice, man. Jag har inte min stun. Nice. Woo, nu kör vi! Kom igen då! Mora one, Mora one. Soldier low, soldier low. Oh fuck, guys. I'm pushing alone. Diva one, Diva mech one. Oh, fuck! Oh, that's my bad. Sorry. Nice. Mortal low. Jag skulle så. What the iron again? What again? Is the Genji behind? He's one. Push. Sweet. Nice. Yeah, baby. Första matchen med ny Miggity Mus och det gick hur bra som helst. Synd att jag insåg att den här vinkeln blockar väldigt mycket av hur mycket jag ser, men skitsamma alltså. Jag tycker att ni ska leta efter eran sens som ni vill ha. Jag har ju en ganska stor musmatta, så har man en mindre musmatta så är det klart man kanske har mindre sens. Men jag ser ju många som ofta har liksom lite för hög alltså sensitivity. När de spelar som kanske är nya med att spela på dator och då så här testa ju fram. Alltså det kommer inte hända någonting eller så där. Det kan jag lova. Men nu har vi tittat lite på den här nya, just det. Jag har ju det här Zoe skickade också typ något nytt tangentbord här som heter Seralitis 2. Jag har inte hunnit testa det än. Jag har inte öppnat det och det är så himla besvärligt, för jag har liksom dragit ihop alla mina kablar kring datorn. Men det får jag kanske testa nästa gång helt enkelt. Alltså. Eller när jag lirar lite Fortnite, tycker jag. Om ni gillade lite sensitivity tips och lite gameplay, så dra en like och så syns vi i nästa video. Ha det så gött, hej då!